Hej alla glada, Joakim här. Idag kom posten med min första loot crate. Och det är som julafton. Så jag kan inte vänta. Liksom. Och jag vill ju göra en unboxing på det här. Så att, ja, vi får göra det nu på en gång helt enkelt. Helt oplanerat. Ska vi se hur man öppnar den här då? Nu skulle man ha sån här unboxing-kniv, men det har jag inte. Så jag får ta en sax. Jag får fixa en riktigt fin unboxing-kniv. Då tar vi öppna tillsammans då. Tada! Vad är detta? Temat verkar vara robotar eller något liknande. Det står lootbot. Hashtag lootbot. Och det första som vi ser här är en... Det står food container. Det är en Lego Batman-grej. Ska vi ta tittar i och se vad det är för någonting. Så här ser den ut. Det är Batman-huvud. Och så skruvar vi upp den och vi hittar en, ja. Det är någon typ av termos tror jag, så att man kan ha varm mat med sig. Nej, kanske jag ska ha på skrivbordet och ha kakor i. Fan, det här är som julafton. Och sen har vi en tisha. Power Rangers. Go, go, Power Rangers. Fy fan, vad snygg. Jäklar. Åh, med japanska och grejer, åh. Gud, vilken snygg tisha. Jag får ta och byta om, tror jag. Nåväl, man ser inte så mycket i kameran, ser jag nu. Jag ska ta. Sådär. Man boobs. Lego-grej. Lego Dimensions. Där har jag något att göra sen också. Ett stycke broschyr från Loot Crate. Loot Crate-kort. Tetris-magneter. Vi har Power Rangers Loot Crate pin. Fan vad nice. Och det var det. Jag hade hoppats på lite mer kanske. Eller nu var det så här. För sig, Lego är nice. Alltså, då har jag något att bygga sen. Jag vet inte, den här matlådan är väl lite sådär kanske. Den kan säkert komma till användning. T-shirten var nog min favorit. Men och Lego går ju alltid hem. Så här ser lådan ut inuti förresten. De har liksom... Det är kul att de producerar lådorna efter temat som de har. Åh, det var nice. Och nu måste jag vänta en hel månad till nästa kommer. Fan också. Mina damer och herrar, det var allt jag hade att bjuda på idag. Om ni gillar den här videon och när jag gör unboxings av lite nördiga saker så får ni gärna trycka på like. Lämna en kommentar om ni också prenumererar på Loot Crate. Fick ni samma som jag fick? Jag vet inte om de varierar sig lite. Prenumerera på den här kanalen för videor om min musik och allt som jag tycker är intressant. Om ni vill prata med mig direkt kan ni göra det på Twitter, Facebook, Instagram och sådana grejer. Mitt namn där är Joakim Bertil i ett ord. Och så ses vi i en annan video. Glöm inte att trycka på thumbnailen som kommer nu.